Stänga. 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 Kropp. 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 Väska. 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 Vatten. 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 Blåsigt. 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 Kanske. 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 Väder. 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 Dun. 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 Passera. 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 Efter. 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 Stänga. Stänga. Kropp. Kropp. Väska. Väska. Vatten. Vatten. Blåsigt. Blåsigt. Kanske. Kanske. Väder. Väder. Dun. Dun. Passera. Passera. Efter. Efter. Mormor. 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 Klocka. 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 Svår. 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 Oroa. Oroa. Oroa.
Oroa. Börja. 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 Sur. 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 Sjuksköterska. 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 Ledsen. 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 Brorsan. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mormor. Mormor. Plocka. Plocka. Svår. Svår. Oroa. Oroa. Börja. Börja. Sur. Sur. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Ledsen. Ledsen. Brorsan. Brorsan. Tycka om. Tycka om. Förlåt. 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 Sätta. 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 Sitta. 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 Rör. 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 Suddgummi. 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 Steka. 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 Sluta. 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 Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Inbjudan. Växa. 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 Mun. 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 Förlåt. Förlåt. Sätta. Sätta. Sitta. Sitta. Rör. Rör. Suddgummi. Suddgummi. Steka. Steka. Sluta. Sluta. Inbjudan. Inbjudan. Växa. Växa. Mun. Mun. Hoppas. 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 Måla. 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 Spela. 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 Tumme. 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 Kall. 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 Myra. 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 Betala. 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 Arg. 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 Tillbaka. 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 Lila. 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 Hoppas. Hoppas. Måla. Måla. Spela.
Spela. Tumme. Tumme. Kall. Kall. Myra. Myra. Betala. Betala. Arg. Arg. Tillbaka. Tillbaka. Lila. Lila. I. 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 Runt. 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 Häst. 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 Förstå. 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 Hatt. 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 Snabb. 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 Mellan. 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 Skriva. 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 Kort. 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 Bära. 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 I. I. Runt. Runt. Häst. Häst. Förstå. Förstå. Hatt. Hatt. Snabb. Snabb. Mellan. Mellan. Skriva. Skriva. Kort. Kort. Bära. Bära.
sax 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 socker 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 skjorta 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 har på sig har på sig har på sig har på sig på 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 prata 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 axel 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 volleyboll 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 elefant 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 bra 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 sax sax socker socker skjorta skjorta har på sig har på sig på på prata prata axel axel volleyboll volleyboll elefant elefant bra bra göra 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 kontrollera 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 smörgås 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 läsa läsa läsa
Läsa. Ansikte. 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 Tand. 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 Ful. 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 Tvätta. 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 Ner. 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 Dra. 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 Göra. Göra. Kontrollera. Kontrollera. Smörgås. Smörgås. Läsa. Läsa. Ansikte. Ansikte. Tand. Tand. Ful. Ful. Tvätta. Tvätta. Ner. Ner. Dra. Dra. Frånvarande. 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 Bra. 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 Vilja. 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 Innan. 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 Dansa. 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 Säker. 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 Gul. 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 Låg. Låg.
Låg. Låg. Blomma. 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 Lära. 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 Frånvarande. Frånvarande. Bra. Bra. Vilja. Vilja. Innan. Innan. Dansa. Dansa. Säker. Säker. Gul. Gul. Låg. Låg. Blomma. Blomma. Lära. Lära. Av. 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 Nacke. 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 Lim. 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 Stövlar. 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 Komma. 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 Post. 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 Get. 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 Hata. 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 Start. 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 Farbror. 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 Av. Av. Nacke. Nacke. Lim.
Lim. Stövlar. Stövlar. Komma. Komma. Post. Post. Get. Get. Hata. Hata. Start. Start. Farbror. Farbror. Blåsa. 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 Blå. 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 Säga. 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 Skrika. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Tandläkare. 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 Mycket. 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 Tror. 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 Arm. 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 Grön. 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 Blåsa. Blåsa. Blå. Blå. Säga. Säga. Skrika. Skrika. Fram tills. Fram tills. Tandläkare. Tandläkare. Mycket. Mycket. Tror. Tror. Arm. Arm. Grön. Grön.
Tacka. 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 Besök. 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 Gå. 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 Ris. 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 Vår. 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 Dyr. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Vegetabiliska. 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 Bära. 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 Fröken. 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 Tacka. Tacka. Besök. Besök. Gå. Gå. Ris. Ris. Vår. Vår. Dyr. Dyr. Skaffa sig. Skaffa sig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bära. Bära. Fröken. Fröken. Både. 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 Närvarande. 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 Mjölk. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Sova. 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 Sylt. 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 Varm. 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 Anlända. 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 Punkt. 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 Med. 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 Både. Både. Närvarande. Närvarande. Mjölk. Mjölk. Använda sig av. Använda sig av. Sova. Sova. Sylt. Sylt. Varm. Varm. Anlända. Anlända. Punkt. Punkt. Med. Med. Flyga. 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 Tryck. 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 Tärningar. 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 Golv. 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 Hitta. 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 Dotter. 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 Smutsig. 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 Slips. Slips.
Slips. Slips. Dålig. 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 Känna. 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 Flyga. Flyga. Tryck. Tryck. Tärningar. Tärningar. Golv. Golv. Hitta. Hitta. Dotter. Dotter. Smutsig. Smutsig. Slips. Slips. Dålig. Dålig. Känna. Känna. Kyckling. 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 Se. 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 Björn. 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 Bröst. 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 Hund. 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 Lång. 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 Borsta. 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 Köpa. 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 Växla. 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 Hård. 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 Kyckling. Kyckling. Se. Se. Björn.
Björn. Bröst. Bröst. Hund. Hund. Lång. Lång. Borsta. Borsta. Köpa. Köpa. Växla. Växla. Hård. Hård. Får. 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 Äta. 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 Alltid. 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 Dö. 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 Arbete. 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 Gammal. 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 Familj. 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 Läkare. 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 Peppar. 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 Följ. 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 Får. Får. Äta. Äta. Alltid. Alltid. Dö. Dö. Arbete. Arbete. Gammal. Gammal. Familj. Familj. Läkare. Läkare. Peppar. Peppar. Följ. Följ.
Ursäkt. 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 Billig. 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 Runda. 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 Penna. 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 Gråta. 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 Kök. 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 Leende. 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 Kanin. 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 Ganska. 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 Fattig. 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 Ursäkt. Ursäkt. Billig. Billig. Runda. Runda. Penna. Penna. Gråta. Gråta. Kök. Kök. Leende. Leende. Kanin. Kanin. Ganska. Ganska. Fattig. Fattig. Salt. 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 Orm. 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 Ung. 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 Söt. Söt. Söt.
Söt. Kjol. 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 Resten. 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 Hoppa. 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 Räkna. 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 Färg. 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 Promenad. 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 Salt. Salt. Orm. Orm. Ung. Ung. Söt. Söt. Kjol. Kjol. Resten. Resten. Hoppa. Hoppa. Räkna. Räkna. Färg. Färg. Promenad. Promenad. Håll. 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 Moster. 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 Zoo. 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 Stark. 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 Lärare. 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 Snabbt. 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 Höger. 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 Vän. Vän.
Vän. Vän. Frukost. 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 Falla. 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 Håll. Håll. Moster. Moster. Så. Så. Stark. Stark. Lärare. Lärare. Snabbt. Snabbt. Höger. Höger. Vän. Vän. Frukost. Frukost. Falla. Falla. Nu. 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 Djur. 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 Fylla. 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 Ringa. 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 Kärlek. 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 Vänta. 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 Springa. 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 Tallrik. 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 Gryta. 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 Bok. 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 Nu. Nu. Djur. Djur. Fylla.
Fylla. Ringa. Ringa. Kärlek. Kärlek. Vänta. Vänta. Springa. Springa. Tallrik. Tallrik. Gryta. Gryta. Bok. Bok. Fotboll. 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 Tala. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Sjunga. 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 Valp. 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 Lycklig. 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 Beröm. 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 Bakåt. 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 Känsla. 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 Bakom. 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 Fotboll. Fotboll. Tala. Tala. Kolla på. Kolla på. Sjunga. Sjunga. Valp. Valp. Lycklig. Lycklig. Beröm. Beröm. Bakåt. Bakåt. Känsla. Känsla. Bakom. Bakom.
Skratt. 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 Bröd. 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 Ben. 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 Flytta. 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 Sväng. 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 Behöver. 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 Öga. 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 Jobb. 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 Klassrum. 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 Kör. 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 Skratt. Skratt. Bröd. Bröd. Ben. Ben. Flytta. Flytta. Sväng. Sväng. Behöver. Behöver. Öga. Öga. Jobb. Jobb. Klassrum. Klassrum. Kör. Kör. Våt. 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 Tidigt. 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 Fånga. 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 Avsluta. Avsluta. Avsluta.
Avsluta. Svag. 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 Tå. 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 Kniv. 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 Ge. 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 Groda. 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 Anka. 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 Våt. Våt. Tidigt. Tidigt. Fånga. Fånga. Avsluta. Avsluta. Svag. Svag. Tå. Tå. Kniv. Kniv. Ge. Ge. Groda. Groda. Anka. Anka. Törstig. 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 Låna. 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 Ha. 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 Anteckningsbok. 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 Skicka. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Öppna. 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 Torr. Torr.
Torr. Torr. Hacka. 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 Studie. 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 Törstig. Törstig. Låna. Låna. Ha. Ha. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skicka. Skicka. Ha kvar. Ha kvar. Öppna. Öppna. Torr. Torr. Hacka. Hacka. Studie. Studie. Små. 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 Lejon. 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 Häftigt. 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 Räv. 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 Sjuk. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fläsk. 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 Baka. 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 Baseball. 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 Röd. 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 Små. Små. Lejon. Lejon. Häftigt.
Häftigt. Räv. Räv. Sjuk. Sjuk. Känna till. Känna till. Fläsk. Fläsk. Baka. Baka. Baseball. Baseball. Röd. Röd. Kläder. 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 Byxor. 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 Dörr. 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 Katt. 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 Prova. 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 Värma. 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 Fråga. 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 Hungrig. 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 Kock. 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 Delfin. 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 Kläder. Kläder. Byxor. Byxor. Dörr. Dörr. Katt. Katt. Prova. Prova. Värma. Värma. Fråga. Fråga. Hungrig. Hungrig. Kock. Kock. Delfin. Delfin.
Skrivbord. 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 Fisk. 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 Knä. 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 Tjock. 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 Strumpor. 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 Leva. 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 Hjälp. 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 Dryck. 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 Rena. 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 Mor. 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 Skrivbord. Skrivbord. Fisk. Fisk. Knä. Knä. Tjock. Tjock. Strumpor. Strumpor. Leva. Leva. Hjälp. Hjälp. Dryck. Dryck. Rena. Rena. Mor. Mor. Ut. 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 När. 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 Öra. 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 Middag. Middag. Middag.
middag, skära, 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 linjal, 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 dröm, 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 ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, byta, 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 gå, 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 ut, ut, när, öra, öra. Middag. Middag. Skära. Skära. Linjal. Linjal. Dröm. Dröm. Ring upp. Ring upp. Byta. Byta. Gå. Gå. Brun. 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 Hög. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Gris. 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 Igen. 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 Stol. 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 Långsam. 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 Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Ha sönder. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sälja. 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 Brun. Brun. Hög. Hög. Lära sig. Lära sig. Gris. Gris. Igen. Igen. Stol. Stol. Långsam. Långsam. Ha sönder. Ha sönder. Njut av. Njut av. Sälja. Sälja. Molning. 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 Trevlig. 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 Rik. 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 Godis. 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 Klocka. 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 Potatis. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Studerande. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Döda. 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 Molning. Molning. Trevlig. Trevlig. Rik.
Rik. Godis. Godis. Klocka. Klocka. Potatis. Potatis. Stanna kvar. Stanna kvar. Studerande. Studerande. Tvärs över. Tvärs över. Döda. Döda. Mat. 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 Jacka. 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 Tillsammans. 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 Träffa. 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 Simma. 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 Mus. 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 Farfar. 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 Skön. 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 Tå. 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 Stor. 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 Mat. Mat. Jacka. Jacka. Tillsammans. Tillsammans. Träffa. Träffa. Simma. Simma. Mus. Mus. Farfar. Farfar. Skön. Skön. Tå. Tå. Stor. Stor.
Mage. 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 Stå. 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 Ensam. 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 Ägg. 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 Lektion. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Fot. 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 Näsa. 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 Aldrig. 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 Caps. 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 Mage. Mage. Stå. Stå. Ensam. Ensam. Ägg. Ägg. Lektion. Lektion. Koka upp. Koka upp. Fot. Fot. Näsa. Näsa. Aldrig. Aldrig. Caps. Caps. Gaffel. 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 Lyssna. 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 Polis. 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 Armbåge. Armbåge. Armbåge.
armbåge lätt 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 grå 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 nötkött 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 cykel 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 svart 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 ljuv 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 gaffel gaffel lyssna lyssna polis polis armbåge armbåge lätt lätt grå grå nötkött nötkött cykel cykel svart svart ljuv ljuv